Yes, David Bäckström. 90 plus 30 minuter mot GIF Sundsvall. Summera insatsen. Jag tycker att det här är en bra dag. Jag är som tränare kräsen. Jag vill att vi ska göra bra i så många delar av spelet som möjligt. Och då hittar man ofta liksom någonting man känner att man stör sig på. Men idag så känner jag att jag lyfter på hatten och gör en skitbra match idag, över 120 minuter. Jag tycker att resultatet speglar hur matchen ser ut. Vi är 3 mål bättre än vad Sundsvall är. Och alltså de bästa stunderna utifrån flytet i både anfallsspelet och försvarsspelet. Vi håller hög klass idag. Summa summarum, bra dag på jobbet. Nu väntar ett litet uppehåll. Sen är det genrep mot Brage. Beskriv planeringen här kommande veckorna. Som du säger, jag ska ge grabbarna lite ledigt nu. Vi har under många veckor kört på. Vi har spelat många matcher. Vi har tränat intensivt och hårt. Nu ska de få andas lite grann här i några dagar över helgen. Sen så egentligen så gäller väl samma grej som det brukar göra. Vi ska träna under nästa vecka. Sätta siktet mot Brage som vi möter i genrepet. Sen så, det märks ju nu. Det är 14 dagar kvar. Kanske lite mer. Men det börjar närma sig en premiär. Jag tycker att det märks på prestationen idag. Att det är många som vill visa upp sig, många som är hungriga, sugna på att spela. Det utgår jag också från ska komma nu de här kommande 2 veckorna, för att nu är det nära sig premiär. Man kan inte längre skylla på någon typ av försäsongsmentalitet, utan nu börjar det bli skarpt läge. Det gillar jag. Jag ser fram emot att se vad som händer nu de kommande dagarna. Tack så mycket.